Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus biluthyrning, Nya och Däckia. Ja, Erik, hemma seger mot Oskarshamn. Hur känns det så här direkt efter? Det är riktigt skönt, speciellt sättet vi tar oss an matchen och uppgiften. Och det var ett styrkebesked från vår sida och fint att se att målen också trillar in. Vad är du mest nöjd med i första perioden? Det är svårt att egentligen sätta någonting sådär, men jag tycker att vi gör det mesta bra. Vi gör det vi kommer överens om framför allt, och då är vi så oerhört svårsagda. Alla tar sig an uppgiften och underkastar sig systemet som vi har, och vi dödar egentligen allting som Oskarshamn försöker. För det är ett bra hockeylag att möta, men vi dominerar ju totalt. Så framförallt det ska jag säga, att vi liksom spelar tillsammans, och sen forechecken är enormt bra gjort av våra forwards. Och dessutom en fin effektivitet, och det börjar redan efter en minut genom Einar. Jag tycker vi är på tårna direkt. Vi får ner pucken, tycker jag. Alltså, vi är stark på pucken. Vi sätter forechecken direkt. Vi går på avslut, vi skapar trafik. Visst, det ser lite slumpmässigt ut kanske, men jag tycker vi har skapat mycket målchanser egentligen hela året, och nu börjar de trilla in också. Det visste vi att det skulle göra. Det kan inte liksom streta emot så mycket som det har gjort här i början hela året, utan väl förtjänt att studsa idag också. Det känns bra. Vi hoppas vändningen är här angående idag. Och två mål från din klubba, och första, då är det Brännström som driver upp och du fyller på. Ja, men man säger Isak är full av självförtroende, spelar vår dominant för oss hela året, och jag tror han ser mig redan i egen zon, men jag följer bara med och egentligen åker med klubban i isen och väntar på att få den och hela vägen. Och han dribblar väl av en fyra gubbar, tror jag, innan han lägger över den i princip upp en kasse, så det var enormt bra prestation av honom. Och sen trycker du in ett powerplay-mål också. Ja, jag tycker powerplay rent generellt idag. Bra pucktempo, stort steg framåt. Vi tar och slutar gå på attack, vinner andra puckar. Tyrväinen och Rask gör enormt jobb framför kassen, som målvakten ser ingenting. Och den lyckas smitta in, så oerhört skönt att få utdelning där också, såklart. Sen rycker de upp sig i andra perioden framförallt. Och sen kommer vi till tredje, där det känns som att vi återigen har kontroll på grejerna. Ja, men det är ett läskigt lag och de har kvaliteter. Man vet att de ville gå in och höja sig efter deras första period. Och den hade, såklart vi hade velat och borde väl ha gjort det lite bättre där några minuter i andra. Men vi har Lasse där bak som räddade oss också. Vi redde ut det bra. Bra boxplay hela matchen, och i tredje perioden känns det som kassaskåp säkert, som det har gjort hela säsongen när vi har ledningen. Och det tycker jag är en styrka. Det var länge sedan vi spelade hemmamatcher. Hur var det att spela igen inför publiken? Ja, det var helt sjuk stämning idag, tycker jag. Gåshud på slutet, den stod och sjöng och höll igång. Det var jäkligt kul att dra på sig tröjan och spela. Och så tycker jag vi svarade upp med en riktigt bra prestation också, vilket gör det ännu bättre än lördag hemma. Och vi spelar på det här sättet. Det finns nästan inget bättre.